Välkomna till vår kanal Husbilsambos. Den här helgen har vi testat 2 olika sätt att stå med husbilen över natten. Det ena var nytt för oss att testa en eremitplats och det andra var ju vanlig fricamping. Ja, den här eremitplatsen den skulle vi ju boka i den berömda eremitappen. Och där stötte vi på en hel del problem, men vi får väl se hur vi reder ut det. Och sen lyckades vi dessutom köra vilse i mörkaste Småland och det är spännande. Följ med oss! Det är fredag och vi har precis startat bilen. Och när vi kom hit då var det ett fasligt oljud. Ja, då haglade det så det smattrade som en kulspruta på taket. Det blev precis vitt på marken. Men det gick snabbt över ju. Ja. Ja, det gick snabbt över. Så nu är vi iväg. Och då har vi nog lite olika planer. Jag tänker att jag skulle vilja stå på en eremitplats i natt. Jag ska logga 2 geocacher imorgon. Och vi har lite olika mål så får vi se vad det blir. Vad är klockan egentligen? Klockan är 3 ungefär. Kommer iväg i skaplig tid ju. Ja. Mot Oskarshamn. Eller norrut i alla fall. Ja, kanske inåt Skrikebo och Kristdala. Det hållet. Vi tittade ju lite i den appen. Eremitappen. Ja, Vi är ju eremiter. ja vi är. Undligt att vi kan vara 2 i en husbil. Ja. Men vi tittade i den och då fanns det fanns ju något ställe i trekanten som Ja, men det är för nära. Nej, det är för nära oss, men det lät faktiskt väldigt fint. Ja, det gjorde Så det. man skulle ju vilja testa det bara för att det... Det var fel håll. Det var rakt in i de svarta molnen. Ja, det var rakt in i molnen. Ja, Så det gick inte idag. Kanske någon annan gång. Vi får köra längs kusten och hoppas på sol norrut. Ja. Hamnade vi i fredags eftermiddagstrafiken här. Folk slutade tidigt idag. Oj, vad hon körde om bussen häftigt där. Ja. Det kunde gått... Hon kunde ha kört rakt in i oss. Knepigt när man inte förstår att man måste släppa bussarna i stadstrafiken. Nej, man kan ju bromsa sig ur en situation. Man behöver inte alltid gasa sig ur den. Ja. Nu är jag snart uppe i 90. De här eremitplatserna, vad vet vi om dem? Jag vet ingenting. Mer än att jag tycker det lät lockande att man hyr hela stället för sig själv. Får stå där i fred. Och vill man så kan man ha någon husbil eller ett par i sitt sällskap om det finns extra platser. Ja. Men hyr jag en plats så hyrs inte de andra ut. Man har stället för sig självt. Vi tittade ju på några stycken. Och det varierar ju verkligen i pris och vad som erbjuds. Ja, det var ju någon som var sådär 500 kronor. Ja, det var ju utsikt över Blå Jungfrun och vad var det? Det var massa grejer man kunde använda och låna och hyra. Ja, pasta och fiska och allt möjligt vad det var. Men vi är ju liksom inte ute efter det. Vi är ute efter någonstans där man kan bara vila ut och vara liksom. Ja, alltså om man säger en fricampingplats där man vet att man får stå. Ibland oroar vi oss för att vi kanske står fel liksom. Ja, det är inte alla markägare som vill ha husbilar överallt. Nej. Så. Men det har ju gått förvånansvärt bra nästan överallt. Ja, jo. Men på vissa ställen då känner vi ju markägaren. Då har eller jag har i alla fall frågat. När jag står någonstans och då har han hänvisat mig till någon
någon vändplan som man inte ska vända på den helgen. Ja, just det. Så jag har fått stå där. Och samtidigt så sa han ju det att vi håller ju ögonen i de här apparna. Så kommer någon av våra ställen upp där så blir det ju upp med stenar och bommar. Ja. För då blir det ju så mycket folk så att då kan de inte komma där med sina maskiner. Nej. Så att vi tänker väl att kommer vi på ett fint ställe så lägger vi inte upp det i Park for Night eller... I början så gjorde vi det, men så kom vi på att det ska man nog inte göra. Nej, det var dumt. Ja, det var dumt. Ja, för nu har ju flera av våra favoritplatser har ju fått förbud. Så då får vi... Ja, det aktar vi oss för. Men däremot så tittar vi ju jättegärna i både Park for Night och i ställplatsappen. Ja. Kika på vad det finns för platser och så, där man är. Men det är ju det som är så bra med remitplatserna. Då är ju markägaren som hyr ut platsen till oss. Då är ju det avtalet redan klart. Jag tycker det är en toppenidé med remitappen. Och de tjänar ju lite på det. Inte mycket med lite. Jag tycker de tjänar rätt bra, de där som tog 500 spänn. Ja, det är ju mer så. Jag tycker det är trevligt om de ligger mellan 100 eller kanske 200. Ja. Annars kan jag ju lika gärna frikampa. Eller hur? Så gott det går. Håller verkligen med dig. Och på de ställen när vi rör oss in i obygden och skogarna där det inte är några turister, där är ju oftast inga... Markägarna har inte hunnit att bli irriterade än. Nej. Så det går ofta bra att stå där. Om man då håller sig lite diskret. Men hur gör ni då? Vi vill ju jättegärna ha lite kommentarer från er med hur ni tänker kring remitplatser. Vad har ni för erfarenhet utav det? Och, vad finns det för bra platser på den här sidan utav Sverige? Där vi rör oss ju till vardags. Nu är vi på en liten och slingrig väg på väg mot en liten remitplats. Det var verkligen slingrigt och rätt smalt faktiskt. 300 meter, svag sväng höger. Men fortfarande asfaltsväg i alla fall. Ja, det går ju inte att möta någon här. Undrar det ska gå till. Ja, det funderar man ju på. Än så länge har vi inte sett en enda bil. Och ingen mötesplats har jag sett heller. Fortsätt på 724 i 4 kilometer. 4 kilometer? Nej. Vi behöver stanna, nu kör vi fel. Nu kör vi fel. Kör vi fel? Ja. Nej, jag går inte att vända här. Nej, men du behöver faktiskt stanna väg. Ja, det går inte. Ja, men då får du ju köra runt då. Ja, så är det. Här kanske går att vända. Då är vi igång igen. Vi tror det. Vi tror det. Ja, vi navigerade fel. Remitappen har ingen navigationsfunktion som vi har hittat. Det får ni gärna tipsa er oss om hur i hela friden man... Navigera i appen. Ja. Alltså jag navigerade med Google Maps till... vad heter sjön? Ett helt annat ställe i Småland. Ja, vi hamnade vid ett helt annat ställe, men här är väldigt vackert. Ja, här skulle man önska att det låg en remitplats vi kunde stå på nere vid den där sjön. Alltså jag tror inte att det är så jättefel egentligen, för att det är inte så långt att köra. Vi har inte kört så långt fel liksom. Vi kör upp till Kristdala. Vi kör till Kristdala. Får vi se vad som händer. Ja, den här känslan när man kör fel, den har man ju upplevt många gånger tycker jag. Det är så onödigt. Det blir liksom lite så ibland. Ofta gör det inte så mycket. Man kan hitta något annat ställe som man tycker är fint. Vi hittade en otroligt lerig väg, hittade vi. Vi hittade en otroligt lerig väg där Bengt vägrade att köra upp med husbilen. Uppförsbacke i... Och då förstod vi att det är en fel väg. Uppförsbacke i nyregnad lera. Som gjort för att köra fast i. Ja. Men då får vi köra igenom den här fina byn igen i alla fall. Ja. Bullerbyn 2. Bullerbyn 2. Den lämpar sig väldigt bra för mopedfart. Här är alla hus färglagda med
Falu färg, förutom ett hus som ligger där som är orange. Står det inga koordinater i eremitappen då? Ja, det kan man ju fundera på faktiskt. Nej, alltså jag lyckas inte klura ut det hur man gjorde. Det är hemligt var de ligger. Ja, men man funderar ju på om det kanske är när man bokar som man får mer information kanske. Ja, kanske är det så. Och tanken är kanske inte att man ska köra dit och titta först. Nej, man ska nog boka och sen åka kanske. Mm. Får vi prova att boka en av de där uppe vid Kristdala då? Mm. Ja, nu är vi framme på vår eremitplats. Vi upptäckte ju att man fick ju vägbeskrivning och koordinater när man bokade platsen. Mm. Det var ju smidigt. Ja, det var smidigt. Ja. Mm. Det vet vi till en annan gång. Ja. Mm. Ja, men det var ju ett fantastiskt ställe. Mycket värt det, Mm. tycker jag. Mm. Och nu är det ju dags för att komma fram öl då. Ska vi se, vad har du för någonting? Du har en Carlsberg. Ja, en sådan har jag. Hopp i lager. Mm. Den är god. Mm. En ljus lager. Ljus och fin. Mm. Jag har någon ljus belgisk typ från Vreta Kloster bryggeri utanför Linköping. Har du smakat den förut? Jag smakar ju den vid påsk. Jaha. Mm. Non-gluten blond. Den är ju till och med glutenfri. Alldeles fantastiskt. Mm. Vad luktar det? Oh, det luktar väldigt kraftigt. Ja, det smakar alltså typ sånt här trappistmunksöl. Vad betyder det? Det är ju alltså en belgisk öltyp. En belgisk blond kallas det för tydligen. Ja, Är den ljus då? ja, och den var spännande. Mm. Mm. Lax på en fredag. Så här ser det ut. Jag har inte varit ute än, det började regna. Och det är därför nu blev vi hungriga med ju. Här ser det ut. Och platsen där vi skulle stå, den var ju jättetydligt märkt liksom med en husbil. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your Det står vi ju parkerade jättefint. sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Själva platsen har ju varit jättelugn, måste jag ju säga. Vi läste ju de kommentarerna som fanns i appen. Och det står ju lite om att det kommer bilar och det var lugnt vid 10:00 på kvällen sådär. Var det ju någon som skrev. Men det är nog sommartid, tänker jag. Nu är det ju maj. Så det var ju, när vi kom hit så var det ju några som fiskade här. En morfar, 2 barnbarn. Och någon som gick förbi med hund och
Och någon familj som kom sen och bara gick förbi ju. Annars hade det ju varit jättelugnt. Ja, en bil som kom sen. Och åkte båt lite på sjön sen ju. Men nej, annars hade det ju varit jättelugnt. Inte tillräckligt mycket eremit. Men en väldigt fin plats ju. Sen hörde ju de som har eremitplatsen hörde ju av sig via mejlen då. Och undrade om vi behövde någonting och sådär. Och det behöver vi ju inte när vi är eremiter, tänker jag. Men det man hade kunnat tänka sig att man kanske skulle kunna vilja behöva. Det var ju, de har ju kan ju sitta där borta och grilla. Ska gå dit. Och då kan man ju tänka sig att man kanske inte har ved med sig. Sånt här mår man ju väldigt bra utav. Det kluckande vatten och lite sol. Varmt är det. Inget regn idag än så länge. Jag vet inte om man hade möjlighet att låna båt egentligen. Det hade varit härligt. Jag vet inte om det kostar någonting. Får man ju kolla i så fall. Men här är ju som man skulle kunna sitta och grilla på kvällen. Så det är ju fint. Jag hade ju velat kunna gå i och bada. Inte idag, men jag vet inte om det hade varit möjligt. I den lilla bryggan där kanske. Ingen stege. Hade jag behöver ju en stege när jag ska gå i. Och komma upp. Lugnt och skönt. Så hit kan man ju komma tillbaka, det tror jag Bengt tycker också. Ska se vad det står på skylten. Och står det eremit, står det endast för förbetalda husbilar på den här platsen. Och vi betalade ju inte innan vi kom hit. Och därför hade vi ju svårt också att hitta hit. Så sen när vi betalade då kom vi ju på att då hade vi ju fått anvisningar om vi hade betalt. Ja, så det är bra information. Tydligt. Druckit mitt morgonkaffe. Det funkade bra. Det var inga konstigheter med det. Jag håller ju på en del med geocaching. Eller Bengt gör det. Och sen har jag liksom hakat på. I början gjorde jag inte det. Det tog kanske ett par år innan jag liksom förstod vad han höll på med. Och här hade ju varit perfekt att kunna gå runt den här sjön. Den är ju ganska stor. Dagens första utflykt. Vad heter det? Humlenäs naturreservat. Ja, stämmer. Fin parkering här vid en gärdsgård. Ja. Och varför är vi här då? Hur kommer det sig att vi hittade det här stället? Efter vår fina eremitplats. Ja, det är en geocache tänker jag. Som vi vill logga ju. Ja. Och som är på en vandringsled. Ostkustleden går förbi här. Ja. Och då tänkte vi att vi behöver passa på när vi ändå är här. Och logga den. Och då brukar man ju hitta ställen som faktiskt är väldigt fina att gå i. Fina handskar hittade vi här. Så också. geocachingen leder oss ju rätt liksom. Ja, blå stigen. Då får vi gå ner på den då. Då kommer en sån här berömd stätta här borta. Ja.
Och vad betyder det? Det kan vi ordforska kring ordets ursprung. Ja, det är inte det. Jag tänker att då är det djur. Ja, du tänker att det kan bli någon slags Panik. cow encounter. Det kan bli en snabb promenad eller någon löprunda. En av Kattis unika löprundor. Det sker enbart i samband med komöten. Bengt har upplevt en sån. En sån i mitt liv har jag upplevt. Jag har sett henne springa en gång. Ja. Vi får kolla på den filmen. Det finns berättat där. Nu är vi på Oskustleden och hittat en massa bråte från förmodligen det här huset. Nu har vi gått en liten bit på Oskustleden. Kommit till någonting som de kallar för Nynässtugan. Det ligger en gästbok där inne. Är du trött? Nej. Nej. Har vi vila? Ja. Båda två är ju suveränt skönt att vila när man har husbil. Ja, Man kan ju vila precis när man vill. jag har sovit middag i Hultsfred. Mm. Och nu är det lördag eftermiddag. Nu är det lördag eftermiddag. Ja. Och vi siktar på att komma till Målilla och gotta oss lite åt finalen i Masked Singer. Är det final? Ja, det var igår. Vi brukar mest titta på andra husbilsfilmer ju. Ja, det är det vi gör. Vi sitter i husbilen. Det blir inte så mycket så annan underhållning faktiskt. Har du några favoriter bland husbilsfilmerna? Eller vad är det du tycker om att titta på? Nej, jag tycker om blandningen. Liksom lite tekniktips är jag ju svag för. Mm. Meckarmicke och sen leva med husbils fredagstipsen med han Peter heter han, va? Sånt är ju kul tycker jag. Mm. Och sen är det de olika resorna, de här äventyren ute i Sverige och ute i övervintringar i Europa tycker jag är kul också. Tycker jag också. Tycker jag är jättehärligt. Man liksom känner att det kanske kommer att vara möjligt någon gång i framtiden att resa så. Ja. Och jag tycker om att titta på Gullanrullan är ju min favorit. Ja, den har du Solklar. kört. Ja, Solklar nummer 1. Det är så här att man nästan blir beroende liksom. Och de har ju så många filmer så det finns ju hur mycket som helst att titta på. ja, jag brukar titta på var tredje. Ja. Jag har inte hunnit med riktigt i ditt tempo där. Men sen tycker jag att deras hundar är roliga att titta på. Nästan alla har ju hund faktiskt. Det har inte vi. Och det vill vi ju inte ha heller. Nej, vi har ju lånat ju dotterns hund ibland. Och det tycker jag räcker bra. Mm. Ja, det är rätt mycket ansvar och ja, och styr det lite grann om vad man kan göra och inte göra Nej. när vi har hunden med oss. Ja. Så vi är friare utan hund. Men det är ju... Han tycker ju det är roligt att åka med.
Ja, det Så tycker det jag. är jättekul när han är med. Ja. Det är så mysigt. Jag tycker också om när han är med. Och det blir ju en hel del promenadrunder då när han är med. Så man måste ju det faktiskt när man har runt. Sen tycker jag om husbils-Annika. När hon åkte ner till Italien. Det tyckte jag var jättespännande faktiskt att följa. Och jag tyckte om att hon visade liksom sina dagsetapper. Hur hon tog sig fram. Ja. Alltså kartmässigt. Det tyckte jag var spännande att följa. Nu har jag hittat en annan kanal som jag tycker är spännande, som jag inte vet vad den heter. Ge mig en ledtråd. Jag kan alla kanaler. Hon har svart långt hår med lugg. Ja, det vet jag vilka det är. Ja, vad heter Och de då? han heter Kenneth. Ja, det stämmer. Ja. De är också så här spännande att titta på. Hon berättar olika saker om... det är så här lärorikt att titta på faktiskt. Berättar nästan mer om sitt liv och sina upplevelser än om stället de är på. Ja. Det är spännande på det sättet. Ja. Månlilla hembygdspark kommer vi till här då. Jag brukar bara ställa mig här lite. Så. Här är parkering. På den vanliga parkeringen. Nu är vi framme i Månlilla. Ja. Så vi är inne i hembygdsparken och kikar lite. Typisk svensk hembygdspark. Verkligen typisk. Kattis favorit. Månlilla är ju känt för 2 saker vad jag vet. Ja, säg. Ja, det ena är ju speedway. Det finns ju ett speedway-museum här borta på hembygdsgården med massa gamla speedwaycyklar. Ja. Och sen är det ju extrema temperaturer, varmast i landet och sticker ut åt olika håll. Så det måste vi spana in här ju. Det ska vi spana på. Ja. Här har vi den. Här. Väderobservationer sedan 1947 i Månlilla. Och vad kan vi utläsa av den här då? Ja, det var 38 grader varmt 1947. Ja, 29 juni. Och på senare år, vad har vi där? 2022, 36,8. Och sen lite minusgrader också. Ja. Och sen har de ju sin symbol i rondellen ju. Ja. En jättestor termometer. Det är Månlilla det. Den kör vi nog förbi om en liten stund kanske. Det gör vi. Ja. Alldeles strax. Ja. Det finns en ställplats här också. Vi vet inte om vi ska stå på den, förmodligen inte. Vi vill ju frikampa helst. Där borta står husbilen och kommer med. Förmodligen inte, men här kostar det 100 kronor natten. Det är ju väldigt bra pris. Och sen om man vill ha el så kostar det 50 till. Försöker inte gå på sniglarna för tillbaka igen. Om att de hinner gå över vägen. En livslevande snigel. Han rör sig. Det är inte så fort va? Det är nog fort för att vara han. Ja, man kanske tycker att det är superspeed. Söndag morgon. Ute och vandrar i en skog i Månlilla. Vi hamnade ju här igår. Och nu efter min kaffestund. Jag vill ju jättegärna komma ut lite. Det är faktiskt jättehärligt på morgonen att se alla nya
nya vyer liksom. Det var rätt kallt idag. Jag hade vantarna på mig förut. Och så här tycker jag det är jättehärligt. Det är ju ljust när man vaknar. Förut var det ju så skumt och kallt. Men nu är det ju ljust. Det är ju bästa årstiden faktiskt. Gillar man såna här skogar, då finns de i Målida bland annat. Och jag funderade på om jag skulle gå runt Hesjön på morgonen. Och som är en fin vandring runt en sjö här som rekommenderas. Men istället så gick jag mer mot centrum kan man säga. Väldigt mycket fågelkvitter. Mycket fågelkvitter i natt. Var det nästan svårt att sova faktiskt. Lugnt och stilla. Jätteskönt faktiskt. Eremitplatsen var en positiv upplevelse för oss båda. Vi hade svårt att hitta dit. Det berodde på att vi inte riktigt visste hur man gjorde faktiskt. Man skulle ha bokat i förväg, kom vi fram till. Då hade vi fått koordinater och så. Men det var en fin och öppen plats och kanske inte riktigt lika mycket eremit som vi skulle önska att det var. Nej, men det var bara plats för en husbil eller någon medföljande husbil. Så man hade det ju själva husbilsdelen för sig själv. Och andra natten så blev det ju fricamping ute i skogen utanför Målilla. Och där var det ju inte heller helt eremitigt. Men det var ju lite folk som passerade då och då, men väldigt lugnt och fint och mycket fågelsång. Och det blev ju mycket natur den här helgen och det blev mycket lugn. Man kommer ner varv snabbt från arbetsveckan. Ja, det var jätteskönt. Och det gillar ju vi. Och ni får gärna kommentera, jättegärna, prenumerera.